Mika, Mika. Nej, han är här. Nu lyfter han ut och tar det. Så som han med hjälmen. Med på det på va? Kan ta. Då är det bara att ta här. Ta här. Va? Du? Du? Ja! Da! Ja! Vilka var det du? Åh, vem kan hålla det? Ta. Ja. Åh! Ta. Okay, 1, 2, 3! Oh. 1, 2, 3!